Tja Mackan! Tjabba! Hur är läget? Det är skitbra. Jag står bredvid den här skönheten. Äntligen. Nu är bilen klar. Ja. Och vi hoppas från Keltechs sida att ni kommer ha otroligt roligt med den här bilen. Jag tror att den här bilen, du skulle behöva två galningar till att provköra den här. Mm. Jag tänker lite likadant. Vi måste ju verkligen se till att den blir provkörd ordentligt. Jag har ju två rätt galna delägare faktiskt. Jag kanske skulle testa att ringa dem. Ring dem, här är nyckeln. Ja, tack snälla och stort tack för bra jobb. Det här tack. Ska bli kul. Tack själv. Jag ringer dem på en gång. Tja Alex, det är Marcus. Hur är läget? Jagar du? Ja, men, nej jag vet, men jag måste... Mercedes X är klar. Den är hur fet som helst. Men jag måste ha testpiloter. Är du med Byggmark? Men vart är du någonstans då? Är du på din jaktmark? Det är fan långt. Jag har en idé. Stanna där nere bara. Stanna där, jag kommer. Där har vi en jävla feting. Ser du den? På någonstans. Kommer där. Ja. Den var helt enorm alltså. Den största jag sett. Den är 160 meter bort. Du, jag har den här. Nej du, den här är min alltså. Ja. Missar du den här, då är du skyldig med en stalandämpare. Men jag lägger den här. Då kör vi tre ronder i buren. Är du på? Vi kör. Vad fan är det för bak här? Fan gör du också det? Fan är det en helikopter? Ja. Det är sjuka att Mackan här ringde mig i morse och sa att vi skulle provköra hans bil. Han har tjatat om det länge som helst. Det måste fan vara han som kommer. Kommer det heller? Det är en jävla sjuk jävel alltså. Jag har gjort den där borta i alla fall. Ja men Mackan, vad fan. Ja, fan, vi får stöka av den där testkörningen. Ja, vad fan, vi får göra det. Men bara så du vet, hörru. Valet gäller fortfarande. Du kommer inte undan. Ja. Vi drar. Vi gör det. Woohoo! Woohoo!